mörda pappa. Jag vill mörda, jag vill mörda, jag vill mörda, jag vill mörda pappa. Pappa, de har avrättningar och underhållningsprogram och våld på TV nu igen hela dagen. Men jag vill mörda, jag vill mörda, jag vill mörda, jag vill mörda pappa. Jag har vad vi lider. Eriksson, ringer ni så här nu? Jag är faktiskt upptagen i tjänstärende. Har ni kontakt med min sekreterare? Ni måste ha väldigt intressanta saker på hjärtat. Kära dagbok, minns du det här? Du befinner dig i Eldorado. Du finns inte. Alltså, kära dagbok, du fanns en gång. Skulle jag ha fattat fel beslut? Ja, jo, det... Vem har sagt det? Säger de här. Va? Du håller på att dra in kloakledningar i mitt vardagsrum här. Jaha, det var intressant. Det kanske ni skulle behöva. Så mycket att tänka som ni pratar.